Välkommen till yoga för alla. Yoga är en vetenskap som lär oss leva harmoniskt och öka vårt eget välbefinnande. Det här passet handlar om att stanna upp, bli medveten om nuet och vårt andetag och att fokusera just på kombinationen andetag och rörelse. Så lägg dig i barnets position på din matta. Låt rumpan komma långt bak över dina hälar. Och om det känns bra kan du vila pannan på dina händer som en liten kudde. Känn ditt andetag. Låt det komma och gå genom näsan. Andas in och andas ut. Andas in och andas ut. Känn varje andetag i hela din bröstkorg. Varje gång du andas in kan du till och med känna ditt andetag långt bak i ländryggen. När du andas ut upplever du en mjuk avslappning som sprider sig i hela kroppen. Andas in och kom upp till sittande på dina underben i diamantpositionen. Lägg dina händer i knät och rulla dina axlar uppåt, framåt, bakåt, neråt. Sätt ihop rörelsen med andetaget. Andas in när du drar axlarna uppåt, andas ut när de går bak. Andas in och andas ut. Stora cirklar, stora rörelser med dina axlar. Andas in och sträck armarna upp mot taket, blicken upp. Andas ut, låt armarna komma ner igen. Andas in, låt armarna gå som en stor cirkel runt dig, blicken upp, andas ut. Andas in, öppna upp för andetaget och se till att andetaget räcker hela vägen när du andas ut och drar ner dina händer. Sätt höger hand på höger höft, vänster hand dras upp mot taket, andas in. Andas ut och luta mjukt över på höger sida, vänster hands fingertoppar strävar långt över. Andas ut, armen går ner. Vänster hand på vänster höft, höger hand, andas in upp mot taket. Andas ut och luta över. Om det känns bra kan du vända upp blicken upp mot armbågen, upp mot handen, vidare upp mot himlen. Andas ut och dra ner din arm. Knäpp händerna och skjut ryggen långt bakåt. Sträck ut armarna framför dig i axelhöjd. Andas in och sträck upp armarna upp mot taket. Andas ut och dra ner vänster hand på höger knä. Andra handen bakom korsryggen. Andas ut och vrid åt höger och titta över höger axel. Fortsätt andas. Se till att du inte hamnar i svank utan använd handen bakom höften som stöd för att dra ner svanskotan rakt ner. Knäpper händerna igen framför bröstkorgen. Andas in och drar dem upp mot taket. Andas ut. Höger hand på vänster knä. Andra handen bakom korsryggen. Andas ut och vrider åt vänster. Fortsätter andas. Sitter med lika mycket tyngd på båda skinkorna. Vänder tillbaka framåt. Ställer dig på alla fyra på mattan. Andas in och svankar, tittar upp mot taket. Andas ut, titta in mot din navel. Kattposition. Andas in. Andas ut. Känn hur andetaget leder rörelsen. Du börjar med att andas in och sen följer ryggen med. Andas ut. Öka rörelsen. Andas in. Känn ryggraden hur den jobbar uppåt och neråt. Vik in dina tår och lyft upp rumpan upp mot taket. Sträck ut dina ben. Sträva neråt med hälarna och hitta positionen. Stående hund. Fortsätt andas. Dina långa djupa andetag. Känn dem i bröstkorgen. I näsan. Och känn hur andetaget gör att du blir medveten om varje litet nu. Sätt i knäna i mattan och kom tillbaka till diamantpositionen. Luta överkroppen bakåt och sätt in
Dina händer i mattan ungefär 20 cm bakom rumpan. Fingertopparna pekar framåt. Lyft ihop skulderbladen och brösta upp dig ordentligt. Öppna upp höften upp mot taket i ett litet lyft. Andas in och andas ut, kom ner. Andas in och lyft upp höften. Andas ut. Tänk dig som att din höft andas och andas in och andas ut. Sista gången stannar vi kvar där uppe. Andas in. Verkligen drar ihop skulderbladen. Håller kvar. Andas. Om det känns bra kan du luta huvudet mjukt bakåt och titta rakt upp mot taket. Annars håller du hakan nära bröstkorgen och tittar rakt fram. Kommer ner med höften ner mot dina ben igen och sitter bak på hälarna. Du ska nu göra en sittande solhälsning. Kom upp på knä, andas in och sträck armarna ovanför huvudet. Andas ut och dra ner händerna framför namaste och sitt bak. Andas in, sträck armarna ut med sidan, bröst upp dig. Andas ut och fäll överkroppen framåt, pannan ner mot mattan. Andas in och svep armarna långt fram. Andas ut och sträck mjukt ut hela kroppen, lågt ner mot mattan. Öppna upp bröstkorgen i en mjuk kobra, vik in dina tår, kom tillbaka med rumpan över hälarna. Barnets position. Svep armarna, ställ dig upp på knä, andas in, blicken upp mot dina fingertoppar. Andas ut och sitt bak på dina hälar, händerna i namaste. En gång till, andas in, sträcker upp. Andas ut, dra ner händerna framför bröstkorgen, sitt bak i diamantposition. Andas in, sträck upp armarna, blicken upp mot taket. Andas ut och fäll överkroppen bara rakt ner, pannan i mattan. Andas in och svep armarna framåt på mattan. Andas ut, gör en liten mask som sträcker sig fram igenom. Andas in och öppna upp bröstkorgen. Andas ut, kom tillbaka i barnets position. Svep armarna ut med mattan, res dig upp på knä, andas in. Sträck armarna ovanför huvudet, andas ut, sitt bak. Händerna i namaste. Andas in, sträcker upp. Andas ut, sitter bak. Följer med händerna med blicken. Andas in, blicken upp mot taket, sträcker upp ryggen. Andas ut, fäller fram. Andas in, sveper armarna längs med mattan fram. Kryper sakta fram, åla fram. Andas in och öppna upp en liten kobra. Håll armbågarna nära kroppen. Andas ut och gå långt bak med rumpan över hälarna. Andas in, svep armarna upp mot taket. Andas ut. Sitt bak på dina hälar. Rulla dina axlar en gång. Uppåt, bakåt. Kom över på alla fyra. Känn att du suger tag i naveln lite lätt så att du får en lång, rak rygg och inte hamnar i svank. Gässan går rakt framåt. Andas in och lyft diagonalt. Vänster hand, höger ben rakt ut från kroppen. Håller kvar och andas. Andas in och höjer så högt du kan arm och ben. Lägger över vikten. Lyfter upp höger hand, vänster ben. Rakt ut från kroppen i axelhöjd och höfthöjd. Det handlar inte om att lyfta högt. Det handlar om att lyfta igenom kroppen. Sträcka ut diagonalt. Andas in och lyft så högt du kan. Arm och ben. Sätt in höger hand rakt under hjärtat. Mitt på mattan. Andas in och titta upp mot taket och veckla ut vänster arm. Dra sedan armen genom som om det fanns ett hål. Böj på höger armbåge och titta långt efter vänster hand. Som om du drog en tråd genom ett nålsöga. Andas ut. Andas in, öppna upp bröstkorgen och titta upp mot handen och följ med blicken när du drar igenom ditt nålsöga. Andas in. Andas ut. Sista gången kommer du ner med hela örat ner mot mattan. Lägger i hela armen. Låt höger hand gå upp bakom din höft. Bakom vänster höft och öppnar upp blicken, axeln upp mot taket lite till. Rulla över vikten på området precis ovanför ditt öra. Kom tillbaka upp, stående på alla fyra. Sätt i vänster hand mitt under hjärtat.
Samma sak andra sidan. Öppna upp bröstkorgen, sträck upp höger hand och trä tråden rakt igenom. Andas in. Det handlar om din bröstkorg, ditt andetag. Andas in när du går upp och andas ut när du följer med blicken. Sträcker armen så långt du kan igenom. Andas ut. Håll höfterna så parallella och stilla som möjligt. Känn rörelsen från naven och uppåt längs med din ryggrad. Sista gången sträck igenom armen och lägg ner hela höger öra ner mot mattan. Låt vänster hand komma upp mot taket och ta tag sen runt bakom höger höft. Dra upp blicken, axeln upp mot taket. Fortsätt andas. Och känn hur du sträcker mjukt i dina skuldror och i nacken. Kom tillbaka upp till stående på alla fyra. Sätt händerna långt fram på mattan. Och sträck ut hela kroppen till en plankposition på knä. Andas in och kom ner halvvägs. Andas ut och tryck dig upp igen. Låt armbågarna gå tätt i kroppen. Andas in. Andas ut och kom upp. Andas in. Spänn till lårens framsida. Andas ut. Magen är aktiv hela tiden. Andas in. Andas ut. En sista gång andas in. Kommer bara ner halvvägs. Små enkla tricepsarmhävningar. Kommer hela vägen ner den här gången. Lägger dig bekvämt på mattan på magen. Sträcker ut fötterna höftbredd isär. Hela foten, hela benet sträcks ut på mattan. Händerna framför dig. Andas in och lyft höger hand, vänster ben. Diagonalt. Andas in och lyft den andra. Vänster hand, höger ben. Kommer ner. Sätt ihop andetag, andas in, lyft. Andas ut och kommer ner. Andas in, lyft. Och andas ut, kommer ner. Pröva tvärtom. Andas in och när du andas ut lyfter du. Sug tag i naveln lite extra. Andas ut och lyft. Andas in när du sänker ner. Sveper armarna ut med sidan av kroppen. Handflatan neråt. Rulla bak dina skulderblad. Sug tag i naveln och börja mjukt resa upp över kroppen. Sträck armarna ut med sidan av kroppen långt ner längs dina lår. Och om det känns bra i korsryggen, lyft upp dina ben 2 decimeter rakt ut från höften och flyg lite igen. Blicken snett framför dig. Öppna upp hjärtat framåt. Andas ut och kom ner. Sätt händerna under dina armhålor. Rulla bak skulderbladen. Sug tag i naveln. Sträck ut dina ben aktivt bakåt. Och lyft upp mjukt över kroppen. Gör en mjuk bakåtböjning i bröstryggen. Blicken upp mot taket. Fortsätt andas och håll armbågarna nära in till kroppen. Gör en vridning. Titta bak på höger fot. Fortsätt andas. Dra in armbågen nära. Kommer tillbaka till mitten. Andas in. Andas ut och vrider och titta på höger häl. Fortsätt andas. Vrider tillbaka till mitten. Vik in dina tår. Lyft dig upp på alla fyra. Och vidare sen till stående hund. Hitta positionen och känn skillnaden från en bakåtböjning som vi jobbat med i ryggen till att ha en lång, rak rygg. Lyft dig upp på tå och dra bröstkorgen så nära dina lår som du bara kan. Sänk sen långsamt ner hälarna så långt ner du kan. Fortsätt andas. Titta fram mellan dina händer och dra fram höger fot. Lägg i vänster knä där bak. Lägg i hela fotens ovansida och res upp över kroppen. Fäst ihop handflatan ovanför huvudet. Månskärre position. Knäpp de 3 sista fingrarna och låt pekfingret gå rakt upp. Fortsätt andas och sänk höften mjukt framåt. Gör en mjuk bakåtböjning i överkroppen. Titta upp på dina fingertoppar. Andas ut, sänk ner. Händerna på varsin sida och lyft tillbaka till stående hund. Andas. In och ut. Titta fram och med hjälp av din utandning dra fram vänster ben. Lägg i hela fotens ovansida där bak. Andas in och kom upp med överkroppen. Fäst ihop händerna ovanför huvudet. Knäpp dina fingrar. Skjut höften mjukt framåt. Dra ihop skulderbladen och dra mjukt bakåt armar.
blicken. Andas in, andas ut, sänk ner händerna på varsin sida om foten och dra bak foten till stående hund. Känn att du lyfter svanskotan upp mot taket aktivt. Kommer känna dig med knäna i mattan och sitter bak i diamantposition. Rulla över på ena höften och svinga dina ben framåt på mattan. Hitta mitten. Lägg ut knäna till sidan och sätt ihop fotsulorna mot varandra. En bit från din gren. Det är inte fjärilspositionen utan håll ungefär en halv meter mellan hälarna och din gren. Sträck ut armarna rakt framför dig i axelhöjd. Handflatan mot varandra. Och med en rak rygg luta sen bakåt tills du känner att du använder hela magpartiet, suger tag i naveln, fortsätter andas och vrider sen åt höger. Hela tiden håller vi naveln nära vår ryggrad, suger in den, spänner till bäckenbottensmuskulaturen, använder oss av Mula Bandha, Uddiyana Bandha. Kommer fram till mitten och vrider över till vänster sida. Håller handflatorna mot varandra som om du höll någonting, kanske ett stort paket som du är på väg att ge till någon. Kommer tillbaka till mitten de sista andetagen. Drar ihop skulderbladen. Lyfter fram bröstkorgen. Andas ut, dra ihop knäna. Och lyft sen upp till båten. Fortsätt andas. Håll ihop knäna, håll ihop låren hela tiden, flexa dina fötter och håll 90 grader i dina knän. Andas ut, kommer ner. Sträcker ut båda benen på mattan och tar sedan höger ben, lägger upp det på vänster ben just ovanför knät. Luta bak, 20 cm bakom rumpan, fingertopparna framåt. Böj upp vänster ben och lyft sedan bröstkorgen så nära framåt det böjda högra benet som möjligt. Halvduva. Känn att du öppnar upp för höften. Sträcker ut lårets baksida på vänster ben. Sträcker ut vänster ben. Låt det höger ben gå ner på hela sidan. Och gör en enkel vridning. Håller med motsatt arm runt höger knä. Andra handen går hela vägen runt midjan. Eller fingertopparna bara bakom rumpan som stöd. Vänster sida. Tar upp vänster ben. Lägger det på kors över höger. Flexa foten. Luta bak. Justera avståndet mellan rumpan och hälen på höger ben. Lyft upp bröstkorgen. Rulla ihop skulderbladen. Låt knät gå rakt ut till sidan. Och lyft fram bröstkorgen nära ditt underben. Fortsätt andas. Sträck ut höger ben och låt vänster ben komma ner på sidan av knät. Håll om vänster knä, dra upp det mot bröstkorgen, andas in, gör en lång rak ryggrad. Och vrid runt, titta åt vänster. Antingen du låter vänster hand gå hela vägen runt midjan eller hålla det som stöd bakom din rygg. Se till att hela foten är ner i mattan. Och dra ner dina skulderblad och axlar ner från öronen. Kom tillbaka till mitten. Sitt på båda sittbenen lika mycket. Sträck ut benen framför dig. Andas ut och rulla ner till liggande. Dra upp båda benen på bröstkorgen. Dra dem nära. Flexa dina fötter. Och sen tar du tag runt din fotsula utifrån. Med din handflata runt fotsulan. Lyft sen upp överkroppen mot dina knän. Och se om du kan närma dig pannan in mellan dina knän. Fortsätt andas. Och känn hur ryggen blir rund ner mot mattan. Sug tag i naveln. Och känn att det också ger en träning för dina magmuskler. Fortsätt andas. Andas ut, släpper taget och kommer ner och vilar. Låt knäna gå ut till sidan av kroppen. Ta sedan händerna på insidan av foten, runt din hålfot.
Andas in och res upp underarmar och underben rakt upp mot taket. Flexa dina fötter. Happy baby pose. Se till att hakan är neddragen ner mot din bröstkorg. Nacken är lång och rak. Och så mycket som möjligt av din ryggrad ligger ner mot mattan. Låt dina knän mjukt dras ner vid sidan av din midja ner mot mattan. Och om du kan, lägg ner så mycket som möjligt av skulderbladen ovansidan av din axel ner mot mattan. Släpp taget om dina ben. Låt dem komma ner bakom rumpan. Höftbredd isär. Lägg ner händerna vid sidan av kroppen och lyft upp i ett höftlyft. Den här gången promenera med små, små steg närmare med dina fötter så att du når med händerna runt dina anklar. Dra ihop skulderbladen in under dig och känn att du får upp bröstkorgen som ett stort valv. Hjärtat och bröstkorgen närmar sig din haka. Lyfter höften högt upp. Känner varje andetag. Öppnar upp för vårt andetag. Andas in och kommer upp på tå. Andas ut och lägger långsamt ner ryggen, kota för kota uppifrån och ner. Runda ryggen hela vägen ner. Dra upp vänster ben på din bröstkorg. Sträck ut höger ben och sen följer du med vänster ben när du sträcker ut benet, håller bakom låret och följer med upp till sittande. Sätter dig bekväm på din matta. Korslagd ställning eller halv eller hel lotus. Låt händerna vila på dina knän. Sätter ihop tumme och pekfinger i shinmudra. Hitta en lång, rak rygg. Lyfter hjässan upp mot taket. Släpper ner axlarna. Känner tunga armar. Känner benen som vilar ner mot mattan. Och dina händer som vilar mot dina knän. Känn dina fingrar, tummen och pekfingret som möts i ett litet, litet enkelt tryck. Som påminner dig om att alltid vara närvarande här och nu. Fokusera på ditt andetag. Andas in. Och andas ut. Sitt gärna kvar i 2-3 minuter. Och låt andetaget ta dig tillbaka till det här ögonblicket just nu. Där dina tankar och känslor stillas. Namaste.